Once upon a time, there was a little girl. This wasn't just any little girl. This story is about Emmeline. God morgon! Nu är vi i Idre och vi ska på skoterrally. Det är ju typ, vad är det, 2 år sedan vi var på skoterrally sist på grund av corona och vi inte har kommit över gränsen. Så nu blir det första skoterrallyt med min nya skoter och nya kläder. Jättevarmt. Jag blev andfådd bara att gå från dörren och ut hit för att det är så varmt. Hallå, är du vaken? Ja, sitter den här bra eller? Den sitter nog på toppen. Okej. Så där är väl toppen. Första frågan. I vilken stad ligger Brandenburger Tor? Jag får vara då. Trötta barnfrågan. What the fuck? Vi tar den där istället. Ja, det hade varit bättre om det var sån här vilka bokstäver är i flygalfabetet? Jag hade hellre tänkt mig vilka bokstäver i det vanliga alfabetet. Vi har kommit upp till Idre fjäll nu. Jag kan faktiskt inte minnas att vi körde här sist, men det gjorde vi tydligen. Lite en rättelse. Vart är vi? Idre fjäll. Där är Idre fjäll. Jaha, var det här då? Himmelfjäll. Oh, ja. Bra man vet vart man är någonstans. Ja. Nu har vi kommit till fråga 8. Vad kostar ett säsongkort för turistfiske? Vi hade en jäkla tur med vädret. Det är så varmt och jag har på mig dubbla byxor, termobyxor, dubbla tröjor och jacka. Och de här vantarna, de vann jag faktiskt på skoterrally i Särna. Men herregud, alltså de är så varma och det är så varmt. Och jag är aldrig varm, men jag tror jag dör snart. Då var det dags för det praktiska provet där jag kastar rem och så är det något kortspel. Och jag brukar alltid få 0 poäng på båda. Hade jag varit smart så hade jag tittat när du blandade. Jo, det gjorde jag inte. Vad fick du? En. Här då, det tror där också. Vi delar lite på gräset. Nästan. Ja. Kanske man kan fråga om man kan få ta omtagning. Blev en liten fikapaus här. Jag har med mig choklad, men jag var inte helt sugen på den nu. Så att det blev bara en liten, lite cola på det. Pappa köpte mat. Det var inte jag sugen på. Och det som är kvar nu, det är praktisk prov 3 och utslagsfråga. Kan jag lyfta den? Det är spörs. Men fan, nu såg jag något. Får man ändra sig? Nej. Man ser hur många meter det är till krysset. Och det är där.
det är 1,5 timme kvar tills utlottningen. Vi tar en 1,5 timmes fikarast nu. Och jag gissade 16 meter bort till krysset, men jag tror nu kanske att det var lite lite. Det är väldigt lite. Det var lite kort, ja. Men å andra sidan så sker det på soppan. Jag gissade rätt på soppan för att man såg den lite i solen. Om man höll den så såg man hur mycket det var i. Kim kör igång lite prisutdelning, så har väl lite tankvärda ord att säga, tror jag. Efter en dag på skoten längs leder så fina, har ni svarat på frågor, en del så svåra att man kan grina. Strumpor. Oh. I typ 10 minuter så kom mamma på att hon ska ut och åka skidor. Jag hänger på, men jag tyvärr så glömde jag mina skidor. Så det blev skoter på mig. Jag körde bakom henne. Snacka om skönt väder. Alltså det är så varmt. Jag tror det var 10 grader varmt idag. Det är så skönt. Jag fick till och med ta med en tröja på skoterrally för att det var så varmt. Och jag fryser alltid. Nu kommer det någon där bak. Den här gången så vann jag faktiskt ingenting på prisutdelningen. Eller jag vann någonting från barnbordet. Men jag tog ingenting för att det var ingenting där som minset hade användning för. Vem är detta? Ho. Och där kommer mamma. Hon gick jäkligt långt. Och jag körde jäkligt långt. Nu är jag hungrig. Så nu hoppas jag att det är dags för mat snart. Vi ska faktiskt grilla idag. Ja. Pappa har skottat ett litet hål där så du kan ligga där i snön.